Med routrarna från Encore Networks medföljer en tjänst som heter MyEnCloud och det är en molnbaserad tjänst för att kunna driftsövervaka routrar och även fjärruppdatera routrar ute i drift. Och fördelen med MyEnCloud det är att man, även om man bara har ett fåtal routrar, snabbt kan administrera och hantera enheter utan att fysiskt behöva åka ut till enheter för att göra enkla inställningar. Det här kontot får du tillgång till genom att kontakta oss. När du har fått dina inloggningsuppgifter så går du in på myencloud.com och skriver in dina inloggningsuppgifter. Väl inloggat så kan du mötas av en bild som ser ut ungefär som den här. Och om vi tittar under devices så har vi då tillgång till våra enheter här. Just i det här fallet så har vi en router igång som är en EN2000 router. Och här kan vi då se mer information om just den här routern. Vi kan till exempel se på kartan var den befinner sig. Observera att det här är en triangulär position. Men i vårt fall här så stämmer den mycket, mycket väl med var routern faktiskt befinner sig. Vi kan anpassa olika typer av fält här. Vi kan till exempel istället för att visa signalstyrkan kanske ha en som är system uptime. Då ser det ut på det här sättet. Det är också väldigt användbart att man till exempel här kan då se hur länge enheten har varit igång. Man kan se vilken signalstyrka den är och man kan även få information om IP-adressen. Och i det här fältet här så kan man då få till exempel information om att den är inloggad med LTE-teknik. Här kan vi också se hur mycket data som har överförts. Ja, en hel rad information som man sen då kan skräddarsy och exportera om man vill. Och om vi går in här under More Actions så finns det också möjlighet här att till exempel ladda upp en firmware till routern eller att ladda upp en förinställd konfigurationsfil. Man kan också dela in sina enheter i olika grupper, sätta hur ofta den ska uppdateras i den här molntjänsten. En rad olika funktioner som är väldigt användbara. En annan funktion man kan lägga in är att man kan till exempel konfigurera vilken typ av dataabonnemang man har på de olika routrarna och har man då en router som är ute med kanske tidsbegränsat abonnemang så får man en notis direkt här på skärmen när det är dags att förnya abonnemanget. Och här under Rules finns det möjlighet att skapa olika egna regler och det finns en del som redan från början är inlagda här. Om vi vill lägga till en ny regel, vi säger att vi till exempel vill ha ett e-mail om en enhet slutar att ha kontakt med nätet. Och i det här fallet då med molntjänsten. Vi kan kalla den för tappad kontakt. Enhet rätt Grigatan tappad kontakt. Och vi konfigurerar den i vårt användarkonto Individual Demo. Klickar oss vidare. Och vi har ju en EN2000 och här så är då, om enheten är offline, här finns det en massa olika typer utav källor vi kan använda för att trigga ett fel. Vi väljer offline och sen så väljer vi att vi skapar en form av action här och då är det en notification. Vi söker, vi vill ha ett e-mail. Jag tycker att min kollega Björn, han ska få ett e-mail om vi helt enkelt har tappat kontakten. Och sen kan vi också välja att till exempel då starta om enheten om den tappar kontakten med molntjänsten. Så. Och så får vi en summering här. Och längre ner nu. Ja, det är precis utanför bild, men vi gör så här. Här nedanför kan vi då lägga till Add Rule. Och det var EnCloud i ett nötskal. Man kan också via det här användargränssnittet logga in direkt i routern om man föredrar att konfigurera den direkt med routerns gränssnitt. Och en stor fördel med EnCloud det är att det är ett kostnadsfritt program som medföljer alla routrar från Encore. Vill du ha hjälp att sätta upp det här så kontakta oss för mer information. Kan läsa mer på www.induo.com eller slå en signal på 08 659 4300. Tack och hej!